Sändningarna från världscupen i längdskidor sponsras av Benders takpannor Marco Natursten, Flygbolaget Bra, Mathem.se, en matbutik på nätet, Smarta, lån och försäkringar på nätet, och Sektoralarm, larm för hem och företag. Fem pallplatser har det blivit hittills den här långhelgen i Lillehammer för det svenska laget. Ska det bli fler idag? Utgångsläget kan ju i alla fall knappast vara bättre. Nej, Kalle Halvarsson har verkligen gett sig själv bästa tänkbara läge idag, och det har också Hellner som har ett strålande läge att göra ett bra klassiskt lopp. Ja, har vi varit inne på det i studiouppsnacket, att Kalle ju går ut som etta, Hellner som trea, och Stjogov är ju den som jagar närmast 28 sekunder efter Halvarsson, som nu strax ska göra sig redo för start, och sen ett starkt koppel norska åkare som är mellan 43 och 57 sekunder efter Halvarsson. Vad tror du vi kommer att få för scenario egentligen? Jag tyckte det var en bra bild när man först fick se Kalle stå ensam, och sen kom hela den där vargflocken joggande in bakom, för det är precis det handlar om. Kalle måste hitta ett bra utgångstempo. Han har under egentligen hela sin karriär öppnat lite för hårt varje gång. Igår öppnade han perfekt och det höll hela vägen. Jag hoppas att han hittar en liknande utgångshastighet, för då har han form att faktiskt kunna hålla undan från det här jagande fältet. Men det kommer bli tufft. Och Stjogov är alltså den som jagar närmast ryssen, som ju inte tävlade i Roka för att han ramlade och skadade axeln där på träning. Men han har visat fin form här. Trea igår då Halvarsson ju vann och Hellner var tvåa. Och det här är ju också ett alldeles nytt utgångsläge för Kalle Halvarsson. Det här har han aldrig varit med om förut. Nej, och jag är glad att han får den här chansen, skaffat sig den här chansen nu när han har mognat lite, när han fått några år till, när han kan vara tryggare i sin egen kapacitet. För det kommer att krävas när det är så duktiga åkare och det är så en tung bana. 10, 20, 30 sekunder, sekunder flyger iväg snabbt och man blir stum och trött på en sån här bana. Ja, vi såg ju damloppet när vi fick fingranska åktiderna på den sista etappen, att det var väldigt stora tidsavstånd. Ja, det blir det, och killarna ska dessutom åka ett varv till det, och det är ännu mer avgörande. Så det är viktigt att Kalle hittar rätt fart ut. Och där är han iväg i den gula ledarvästen som visar att han leder världscupen, och framför allt då i tät position i minitoren här i Lillehammer. 15 kilometer klassiskt. Klockan ska ticka upp till 28 innan Stjogov ska ge sig iväg. Och Kalle är en bra bit upp i den första backen innan ryssen nu får börja ta upp jakten. Kalle stakar långt in i den där tunga stigningen, och sen kliver han på bra. Han driver ut steget, han hetsar inte, kanske släpper någon gång lite för mycket. Men jag pratade med Ola Ravald innan och han sa att han skulle stå efter några hundra meter och bromsa Kalle om han öppnade för hårt. Hellner iväg. Kommer väl alldeles strax att ha sällskap av Krog, av Iversen, av Kläbo, av Sundby. Alex Harvey är iväg i sin jakt också. Två starka norrmän till, Leopold Golberg och Simon Hegstad Kryger, som gjorde ett jättefint skatelopp igår. Och så Colonia med nummer 11, Heikkinen med 12, Magnifica, Niskanen, Röte. Det är inga dåliga namn som nu har tagit upp jakten. Nej, det är ju de bästa i världen, så det är klart att det blir ett riktigt, riktigt tuff uppgift för Kalle Halvarsson och Marcus Hellner. Det som är bra med Marcus Hellners utgångsläge, det är att han har starka normen bakom som jag tror kommer gå i kapp honom ganska snabbt. Och han kan ligga i rygg på dem och trycka och tänka teknik och åka på ett riktigt sätt. För då har han möjlighet sen på sista rundan, om han är med där, att trycka till i den långa stigningen som är på den andra lilla rundan av där de åker. Just det, det är, tror inte vi behöver ge er någon banprofil, men det är ju samma slinga som vi har sett nu de tre senaste loppen, två igår och ett för damerna idag. En
slinga där de kommer in i stadion efter 2,2 kilometer och sen ut på en annan och sen in och varvar efter fem och så ska det där göras om tre gånger. Ja, det är 209 höjdmeter att ta på varje 5 km slinga så att det är en mycket tuff uppgift de har framför sig. Den tyngsta banan på under världscupen tror jag man kan säga. Ska väl säga det också att vi längre bak i fältet har Martin Johansson med 26, Theodor Pettersson 27, Emil Jönsson 31 och Oskar Svensson 33. De har ju startnummer efter hur de ligger till i toren förstås. Ja, han fick fast skidorna där, Kalle. Han hade fäst upp på passering 800 meter. Vad är ditt omedelbara synintryck? Ja, lite för kort åkning för att ha någon riktigt säker bedömning, men det ser stabilt ut. Han ser inte stressad ut. 28 sekunder var alltså utgångsavståndet till Ostjogov som har tappat lite grann. Hellner ännu inte riktigt uppåkt av norrmännen. Hellner var 38 sekunder också. Han har tappat någon sekund, men mindre än Ostjogov. 35 efter. Ostjogov har tappat 7. Norrmännen här då, de är 44-45 sekunder efter. Det ungefär som det var från start. De har gått jämnt med Halvarsson, de jagande norrmännen. Och så kommer nästa grupp då, där startnummer 13, Magnifica, är den som har gått snabbast, 1.02. Han har tagit 3 sekunder på Halvarsson. Vad säger du om hans utgångstempo? Ja, Kalle öppnar tufft. Han gör ju det. Han har ju en sån snabbhet i sig. Men det här är en tuff öppning som han gör, Kalle Halvarsson. Det blir jobbigt för dem att ta sekunder, men det finns också en risk att han själv drar på sig lite mycket mjölksyra. Sundby och Harvey har öppnat fortare liksom Magnifica, men annars är det Kalle Halvarsson som är fjärde snabbast upp dit till passering 800 meter. Och för Sundby och för Magnifica och för Harveys del, det är lite det läge som Pärmekoski hade, att de är tvungna att chansa lite mer, för de vill upp på pallen. Och då får man pröva och se, är det en sån här dag som är fantastisk när allt svarar, att man vågar gå lite hårdare. Man väntar inte ut loppet liksom på det sättet som Kalle och de lite längre fram kan göra. Jag nämnde det också att Petter Northug har kastat in handduken. Han har lämnat Lillehammer, har ju haft 2 svaga lopp. Är sliten, inte sjuk, men sliten. Kommer inte att tävla nästa helg i Davos, utan lägger om sin plan nu och hem till Trondheim för att vila och träna lätt för att bli lite piggare i kroppen. Mm. Han är väldigt skicklig på det där. Har han varit på hög höjd nu som han har varit och tränat lite för hårt, så kan kroppen vara tungt belastad. Men Petter är en av dem som är snabbast på att korrigera sin plan och att lyssna hur kroppen mår och därefter ställa in träning och tävlingsverksamheten. Det är han väldigt skicklig på. Första gången in i stadion. Nu kan Kalle då kasta ett litet öga till vänster och se dem som inte kommer. Inte kommer där, för de är inte där än. Det är ingen nu är och stod han fortsätter i backen. Åka. Fort. Och så ser vi att Hellner sen har blivit infångad. Det är ihop med ett antal norska löpare. Det är ju helt väntat att det skulle ske. Nu är det viktiga att Hellner klarar att hänga med om. Stugov har tappat ytterligare. Det var 35 i första mellantiden. Det är 40 nu. Det var alltså 28 från start. Kalle har gått 12 sekunder snabbare. Sen har han dragit ifrån lite grann också till de där närmast jagande norrmännen som var 44-45 sekunder efter förut. Nu är det 47-48. Ja, Kalle fortsätter att gå starkt längst framme. Magnifica har tappat ryggarna han hade där uppe vid förra mellantiden. Mm, provade nog kanske lite hårt, Magnifica. Som ju är en bättre fristilsåkare än klassiker. Nästa mellantidsnotering ska vi ha efter 3,3 kilometer. Fler svenskar har varit inne och varvat ännu. De är på gång, de är på upploppsrakan. Men vi har förstås fokus framför allt på Halvarsson och Hellner.
viktigt för Kalle att han har fokus i loppet. Vi såg det i Bruksvallarna, vi såg det i Rocka, att han hade mycket koncentration. Titta på ljustavlor, titta på saker runt omkring. Igår var han mycket mer fokuserad. Det är viktigt en dag när man är jagad, att han inte får fokus bakåt, att han inte får fokus åt sidan, utan fokus framåt och göra den uppgift han har framför sig. Nu ska han in i den tyngsta klättringen. Tre gånger ska han göra den här monsterklättringen. Nu är det första gången. Ungefär 2/3 upp i den är mellantidsstationen. 3,3 kilometer. 64 höjdmeter har han framför sig. Grymma, elaka höjdmeter att ta. En som har gått ut hårt är Ivo Niskanen, finländaren, som har tagit 11 sekunder på Kalle Halvarsson på första 2,2. Ja, det är en riktigt tuff satsning av Niskanen. Och han är i den gruppen där Paul Goldberg, Kryger och Heikkinen också är. Fast Heikkinen hade problem ute i stadion. Niskanen vann ju det första distansloppet för säsongen för en vecka sedan i Rocka. Då var det klassisk stil. Han åkte också bra i sprintkvalet här, liksom Kalle gjorde. Så fart finns det i Niskanen. Nu får han ju åka klassiskt igen, som han är lite bättre på. Han blev en ganska blygsam placering igår. Släpper någon gång där för Kalle. Det är mycket brantare i verkligheten än vad det ser ut. Går tillbaks in i spåret och hitta fästet. Det är precis så där, och det får ska det ju vara. Vi glider också viktigt, det är alltid en balans. Titta framåt, Kalle, ja, precis. Johan Granat var det som coachade honom. Det är alltid en balans mellan fäste och glid, och det gäller att hålla i tekniken, att få tyngden genom kroppen rakt ner i foten så att man trycker ner spannet och får fäste. Kalle är jätteduktig på det, liksom att Hellner också har hittat en bra tryck där. Han kan lätt bli lite hängande mitt emellan, men det gäller att få över tyngden och få ner skidan så att man får fäste i den fästballen som är lagd. Ja, det är gränsfall för honom. Men han åker stort och han åker lugnt. Det är bra. Klockan går igång. Det var alltså senast 40 sekunder ner till Ostjogov. Och 47 ner till de första i nästa gäng, där det nu är Sundby som är framme. Hade de fångat in Ostjogov också där. Och ni ser att Hellner är med i den gruppen. Där är Ivo Niskanen och Matti Heikkinen hänger också fortfarande med. Här är ett riktigt getingbo. Där alltså Martin Jonsrud Sundby nu är framme och kör. Vi minns ju hur han monster åkte i de här backarna för ett år sedan när det var skiathlon här i Lillehammer. Det var 49 sekunder ner vid stadion, nu är det 43. Sex har de tagit alltså. Nummer 5 är Emil Iversen som haft en lysande säsongstart. Var tvåa i sprinten här. Hon var ju tvåa också i det klassiska loppet i Rocka förra helgen. Hellner låg bra med där. Det är tacksamt läge för Hellner. Han kan gå i rygg på duktiga klassiska åkare och han behöver inte ta initiativ. Han får inte ta initiativ för han ska ju inte vara med och dra det där upp mot Kalle, så att han kan spara sig till sista varvet. Colonia har släppt, liksom Anifika. De bildar en egen liten grupp. Och det är norskt i täten på nästa gäng. Det är Hans-Christer Holund som är allra främst av dem. Andra svenskarna nere i varvningen vid 2,2. Oskar Svensson var 34. Nu måste jag ha missat någon där. Ja visst, Theodor Pettersson 26, Martin Johansson 27, Emil Jönsson 28. Ungefär så som de startade alltså i position, liksom Oskar Svensson 34. Någon placering hit och dit, men i stort sett så som de startade. Det är bra. Kalle har gått bra nu när vi ser tiderna ticka in här. Colonia och Magnifica som öppnades ur sig inte får betala direkt redan på första varvet. Så de är efter Kalle i åktid idag. Han håller i bra. Tyckte att de hade bättre fäste i den här gruppen som jag honom än vad han hade själv. Förhoppningsvis så har han lite bättre glid och att han har lite fördel utför här och kan dra ifrån lite grann igen. Ja, det blir intressant att se just om det är så vid nästa mellantid som vi får in i stadion efter första varvet. Han ska upp för de här backarna först och sen vrida höger ner och in i stadion och varva efter fullbordat första hela varv.
Annars är det de lättåkta partierna där de kan skjuta på varandra eller komma i luftsug och glida förbi. Så man kan ta på en ensam åkare ganska mycket om de samarbetar. Men det som talar emot är att det är ganska tekniskt svårt ner för den här långa utkörningen ner hit där Kalle är. Så att de inte riktigt kan lätt glida förbi varandra och skjuta på varandra, utan de måste upp på resa så de inte får samma fördel som man normalt får när man är många ihop. Vi såg att Peter Mlynar hade stuckit iväg för tidigt och fått ett tidstillägg för det. Det är ju en åkare ganska långt ner i fältet. Hellner gled ända upp i tät där efter den utförskörningen. Och som sagt, nu blir det spännande att se här inne i stadion. En tredjedel av tävlingen. Kalle Halvarsson har hittills hållit konkurrenterna på behörigt avstånd. Han sneglar upp mot storbildstavlan, men där ser han ingenting annat än sig själv. Nu vet Kalle exakt hur nära de var förra gången han var inne i stadion. Förbundskaptenen står och funderar. Så nu har han ett exakt mått på vad de var förra gången han var nere. Nu kommer de över krönet och då ska Kalle alldeles strax in i stigningen ut ur stadion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 stycken är de i den där gruppen. Och en av dem är Marcus Hellner. Nu är det Emil Iversen som är framme. 43,8. De har tagit lite grann. Det är inte mycket de har tagit. En dryg sekund. 42,5 nu. Följer Kalle. Jag tycker att han är lite mer dämpad nu när han går ut i stadion andra varvet, Kalle. Han åker fortfarande stort, han åker med tryck och pondus, men jag tyckte att han gav ett lite mer dämpat intryck. Niskanen som är 44 sekunder efter och är väl den som har det högsta numret i det där gänget. Han har alltså tagit på Kalle 16 plus 8, 24 sekunder. Ja, han har verkligen startat ursinnigt. Fyra gånger släppte det för Kalle i stigningen ut ur stadion. Det är brant, det är så där precis så att man kan få fast skidorna. Jag tyckte att han på det andra krönet liksom segade ihop lite där. Han är jagad nu, Kalle. När man får ett släpp så dels tappar man fart, men man måste också hänga kvar med överkroppen och låsa med armarna för att inte tappa fart bakåt. Och får man för många sådana på rad så blir det jobbigt. Ja. Martin Johansson. Theodor Pettersson in och varvar. Först av svenskarna bakom de två som är framme då i med tätkänning. Martin Johansson som 27a, Theodor som 29a. Så varvar också Emil Jönsson och Oskar Svensson. Som då har tappat 3-4 placeringar från vad de hade i utgångsläget. Vi ser hur skidorna sitter här i den här stigningen som blir brantare och brantare här för Kalle. Upp emot passering 5,8. Går ut och saxar hyfsat tidigt, men han håller i åkningen bra. Men det han är inne vid ett... Han hänger lite i en vågskål nu, Kalle, om han ska orka fortsätta trycka och åka så strålande fint som han har gjort. Eller om han blir mer och mer en jagad åkare. Han vrider på huvudet och tittar bakåt. Och det där är ju aldrig ett gott tecken om det börjar ske för ofta. Fokus måste vara framåt, framåt, absolut, framåt. Ja, han är betydligt tröttare nu. Det är inget snack om saken. Det är en mer sliten Kalle Halvarsson nu. När det är Paul Goldberg som anför klungan där Hellner är alert. Ja, han ser jättebra ut. Går med bra så här långt, Marcus Hellner. Och nu, det var alltså 42,5 sekund inne i stadion. De är lite närmare till nu. De har tagit ytterligare 5-6 sekunder, va? 36 är det nu. 6 sekunder på 800 meters åkning. Men det är egentligen hela stigningen på den första slingan. Nu är det ut för de är läckt och hem. Ja, det är någon backe till på 10 meter någonting. Men
Ostrogov är avhängd i klungan. Ja, och såg ut att ha mer bakhållt än vad Kalle har. Att få bakhållt, det kan att vara slitet lite, men det är också att man inte orkar hålla i tekniken på samma sätt som när man är pigg. Man hamnar fel i kroppsposition och orkar inte hålla emot på samma sätt. Ja, han är under press nu, Kalle Halvarsson. Ja, för nu har de vänt på trenden som var i början då Kalle drog ifrån lite grann. Nu har de utan tvekan kommit närmare. 36 sekunder är fortfarande ett ganska stort försprång. Men det kan ju väldigt snabbt bli mindre om de hjälps åt där bakom och om Kalle börjar bli trött. Absolut så. Och det är viktigt i coachningen här nu att om Kalle får höra vid varje passering att han tappar sekunder så växer tröttheten lite grann. Här är det nästan, om det är närmare mål så är det nästan så att coachen kan välja att inte coacha rätt tid på åkarna där utan att hålla dem kvar en illusion. Men det är för tidigt att göra det på det sättet än. Här får de bara ge korrekta information till Kalle. Det här är alltså en jämförelse just med Goldberg som ju startade längre bak än flera andra i den där klungan. Goldberg som då har tagit in mer på Halvarsson än vad till exempel Krog och Iversen och Sundby har gjort. 7,2 kilometer, nästan halvvägs då. Är det nu som väntar när vi snackar mellantider. Ja då, stakningen ser fin ut. Orkar trycka på. Om det är någonstans han har lite problem så är det i stigningarna uppför där det inte riktigt får fast skidorna. Och nu möter han dem, ni ser. De kommer in tidigare nu och Kalle vet exakt var de var på förra varvet. Nu får han en tydlig indikation på att de jagar honom. Lite närmare än de var på förra varvet alltså, men frågan är om de är närmare än de var vid förra mellantiden, för de hade ju tagit in en del då. 36 stannade ju klockan på där uppe och utför och där är stakning, där håller han bra, där har han till och med drygat ut det lite grann så att det nu är 38,9 sekunder och Hellner verkar pigg. Ja, han ser ju väldigt pigg och fin ut, går upp jämsides här men går inte upp och trycker upp farten i jakten på Kalle utan liksom upp och markerar och så tar han rygg, låter de andra dra. Bra! Ja, nu fick vi lite andrum när det var utförskörning in mot stadion. Nu är det uppför till... Nu ska de ut på den här slingan med den grymma stigningen. Först är det två tunga backar ut ur stadion med ett 30 meter ungefär i stigning. Sen ner till botten på backen och sen har de den där grymma stigningen som är 64 meter. Och den är oerhört tuff när man är jagad. Den är alltid tuff, men den blir extra tuff om man har ett gäng hungriga vargar i ryggen. Kalle ner och vända och sen börjar klättringen. Theodor och Martin Johansson fortfarande ihop. Theodor, ja, de gör hyfsat lopp i två. Theodor gör ett jättebra klassiskt lopp så här långt på distans. De är 28 och 29 inne i stadion och har tappat ett par placeringar mot vad de hade från start. Oskar Svensson inom varvar som nummer 38, men nu har vi fokus på Kalle Halvarsson. Stakar långt in i den här stigningen. Så släpper det tidigt för honom. Det blir så mycket jobbigare då. När det ska bli uppför så såg det ut som det var Sundby som hade tagit position i gruppen där nere. Se om vi kan uppfatta den svenska sekunderingen här, vad de skriker till Kalle. Så
får han staka en liten bit innan det brantar på igen. Får något släpp för mycket hela tiden när det blir brant. 34 sekunder, Kalle. 34. Du har fortsatt mer ledning nu än när vi startade. Foka framåt! Foka framåt! Ja, ni hörde väl själva. Mer ledningen när det startade. 34 sekunder. Då har de alltså tagit lite grann från varvningen där det ju var 38,9. Allt det tog de i första stigningen ut ur stadion. Han har det jobbigt nu, Kalle Alvarsson. Och det är en annan energi och det är en annat fäste i åkningen här i gruppen som jagar. Där ju Hellner går väldigt bra. Alltså det är ju tendenser till att det spricker upp där nere. Men Hellner ligger ju klistrad i rygg på Sundby. Ja, han gör det. Det spricker till och med upp. Men Hellner ser inte ut att behöva släppa. Nej. Hellner har bra skidor. Det här är Finnhågen Krog. Och nian är Golberg. Femman är Emil Iversen. Alex Harvey är med i klungan också och nu är de bara 21 sekunder efter, Anders. Ja, det är en helt annan energiåkningen här och de har ett fäste så att de kan trycka på. Oj, vad mycket som har hänt i den här stigningen sedan de var nere i stadion. Nu är det ett kritiskt läge för Kalle Halvarsson. Nu kommer han att få glida ner mot stadion och varmningen, men aj, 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 nu är det lite otäckt det här. Ja, det är det. Han är rejält sliten här. Han orkar inte riktigt. Han har gränsfall till fäste redan från början, så orkar han tekniskt inte trycka fast skidan. Han orkar inte hålla emot. Det här kommer de att checka upp snabbt. Ja, nu tittar han bakåt. Nu är det bara en tidsfråga när de är i kapp honom. Men Kalle har, om han nu inte är jättetrött, så har, han är ju trött, men alltså det finns nyanser i det där. Kunna gå i rygg och han vet att han är en, kanske den vassaste spurtaren av alla i den här gruppen om han orkar hänga med på andra varvet, det sista varvet. Släpper för någon annan löpare också lite grann. Det här är Kryger som har tappat lite, Heikkinen och Niskanen då som startade så hårt har också fått släppa några meter i den långa stigningen upp mot mellantiden. Räkningen för den hårda starten har nu trillat in i brevlådan. Så verkar de få kontakt hela gänget där nu i utförkörningen. Men de ska alltså en 5 km slinga till och varav den här tunga backen på sista varvet kommer att vara väldigt avgörande. Jag tror att de är 7 stycken i den där närmaste gruppen. Jag räknade rätt. Här är ju kurvan där Pärmekoski satte sig i kampen om andra platsen i damloppet. Men den verkar funka för alla. Och Henry är liksom sådär på bettet, ja, på något sätt. Det är roligt att se. Och han går utanför spåret här, Halvarsson. Söker fäste. Ja, frågan är hur han kommer att reagera när de är i fatt honom. Har han kraften, har han kylan, har han... Har han huvudet att ställa om nu från det där att ha det här läget till att få ett helt annat lopp? Ja, jag hoppas verkligen att han har det. Avgörande är om skidorna funkar, om han har fäste så att han orkar för gå i uppförsörjningar. För de är så långa och de är så tunga så det hjälper inte med huvudet. Där måste man också få ner kraften i skidan. Så är finländarna nästan med igen i klungan. Heikkinen och Niskanen, som var lite avhängda. Hur ser det ut när han stakar då? Jo då, det är bra. Han har
samma insats här. Han vet att han blir uppfångad, men tekniskt sett så orkar han åka stakningen på ett bra sätt. Tio sekunder är det kvar att gå på. Och Heikkinen och Niskanen med igen där då. På nionde och tionde plats, och sen är det ett hopp på fem sekunder ner till Kruger. De är tio stycken nu som ger sig ut på den sista rundan. Först Kalle Halvarsson, men nästan hack i häl på honom. Nio stycken jagande vargar. Och det är inget driv i åkningen nu. Den är avvaktande. Det känns att han inte litar på att kraften går från kroppen ut ner i snön, utan han får hålla i lite grann hela tiden. Och i den ljusblåa västen där är det Johannes Höstflot Kläbo, första års senioren, som ju är så lovande. Ja, det är han, och han är också snabb. Oroande att Hellner har tappat position nu. I det här läget så skulle man ju verkligen vilja ha honom uppe på andra, tredje plats där. För det kommer att bli körning. Även om alla är trötta nu så kommer att smälla till i någon av stigningen här på sista rundan. 10,8 kilometer är mellantiden vi väntar på. Niskanen har det jobbigt igen nu. Heikkinen är med i klungan, men Niskanen ligger och småsladdar där. Och nu är Hellner sist i gruppen. Ser inte lika lätt ut, nej. Där är de på toppen. Där har de tagit 30 meter från varvning. Sen så har de 20 meter till i den stigning som Kalle nu är inne i. Totalt sett 50 meter upp från stadion. Ni ser ju stadion där nere. En röd-blå armada av norska löpare jagar en ensam Kalle Halvarsson. Ja, då finns det några andra inslag i den där gruppen. Det är Alex Harvey, det är Matti Heikkinen och det är Marcus Hellner. Och strax där bakom Ivo Niskanen. Annars är det Krog, Iversen, Kläbo, Sundby, Golberg som är där framme. Alla de är bra spurtare. Det är riktigt vassa avslutare som är med i den här jakten. Och lagom till mellantiden 10,8 är Halvarsson infångad. 4,2 jobbiga kilometer kvar. Ja, nu blir det lite lättare än tag, men sen kommer sanningens ögonblick. Ja, det gör verkligen det. De är uppe på toppen nu av den första 2,2 km slingan, men den grymsta stigningen är kvar och de är trötta nu allihopa. Vi ser på Niskanen hur mycket vilja det är nu. Det, kroppen svarar inte egentligen, men han vill fortfarande försöka vara med i jakten på pallplatsen. Och här nästa gäng där, det är Holund före Sjuröte. Och Larry Lehtonen, finländaren. Ja, bra glid har han, Halvarsson. Det ska vi ha i minnet ifall han är med mot slutet. Absolut. Stakar upp för hela den där backen. Hellner också bra glid. Förbättrar sin position när det går ut för det. Upp igen, topp i fältet. Bra. Kom in i den här lite brand, eller tätare hästskon som nyper åt mycket hårdare än vad den yttre gör. De har inte samma fart in i den. Alex Harvey, en duktig hängåkare och en vass avslutare. Nu kan vi jämföra dem i en stigning här. Släpper lite för Sundby också, men han kliver ut vid sidan av Halvarsson.
Ja då, Kalle är med. Han har inte tänkt ge sig. Nej, vad härligt. De två drog ifrån honom meter igen. Han har nog sparat lite kraften. Han insåg att han skulle bli i kapp och Kalle. Frågan är om fästet räcker nu ut ur stadion och in i den tunga, grymma stigningen. Ja, det känns som om det blir helt avgörande för Halvarssons möjligheter att hävda sig idag. Kanske kommer ihåg gårdagens lopp fristilen där han krigade hela sista 5 km-slingan. Han var sliten, trött men ändå höll ihop. Nu är han exakt samma läge. 5 km kvar och han är sliten och han är trött men han har fortfarande läget. Och vi ska komma ihåg att de andra har alltså åkt 45-50 sekunder snabbare än Halvarsson har gjort hit. Det borde ju rimligtvis ha kostat någonting. Absolut, såklart. Det är helt avgörande i fästet. Liksom, har han så han får ner kraften nu och inte fått slita för mycket och hängt på överkroppen för att få fast skidorna på de två första varven. 12,2 kilometer, det är 2,8 kilometer kvar. De första 1,5 av dem är grymma. De är det. Hellner nere på 8:e plats. Du tappar lite position igen. Kan han förbättra det ute i stadion, tror jag. Kalle rygg på Sundby. Bra. Bra position. Vi kan få fast skidan lite bättre nu när han går in i Sundbys teknik och åkstil. Ja, det såg mycket bättre ut. De får nästan en liten lucka där, så de försöker på hårt. Alltså det här är ju ett fascinerande skådespel som vi får följa nu. Kalle som har sett sliten ut och som har halkat runt i uppförsbackarna tog ju den där första stigningen ut ur stadion med akkuratess faktiskt. Han gör det. De har en lucka på någon meter nu. Sundby går hårt. Nu ska de upp och vända här så blir det utförsåkning ner emot botten på den tyngsta stigningen. Martin Jonsrud Sundby ska ni veta. Det är torernas mästare. Han har vunnit 7 av de 8 senaste torerna, de 3 senaste säsongerna. Och den som vi räknar bort från de där då, det var den Tour de Ski där han var först i mål. Men som han har blivit diskad ifrån efter ett positivt dopingprov. Så ingen har åkt ifrån honom i en tour på 3 säsonger. Nu kommer sanningens minuter, nu börjar klättringen. Och den som är i rygg är Finnhågen Krog. Det är Sundby, det är Halvarsson, det är Finnhågen Krog. Sen såg det ut, kanske att det inte är någon lucka ändå. Det är en tendens till det i alla fall. Det är många trötta åkare nu in i den sista långa stigningen. Ja, det är verkligen det. Hellner har skaffat sin position om man har kraften att kunna tugga sig i kapp här. Och så går Sundby. Ja. Nu går Sundby. Nu har Halvarsson tappat kontakt med norrmannen som dominerade förra säsongen men som inte har fått samma flygande start den här vintern. Men nu har han grepp här. Det är oroväckande mycket stigning kvar också. Hellner går bra nu. Hellner går bättre än Halvarsson där nere i klungan nu. Kalle satsade allt på ett kort, att ta ryggen på Sundby. Han ville vara med och slåss om seger. Nu känner vi igen Martin Jonsrud Sundby från förra säsongen. Men just i de här backarna såg vi honom krossa världseliten förra säsongen. Men Hellner är pigg. Hellner är överraskande pigg. Och det blir luckor här nere nu i fältet. Hellner har gått från 6:e plats där. Han har nästan gått lika fort som Sundby. Inte långt ifrån och kan kanske tugga ifrån Heikkinen nu. Upp mot mellantidspasseringen. Det fortsätter att stiga ett tag till efter den. Hur många sekunder kommer Sundby att ha här? Han går otroligt starkt här, Sundby. Han har sånt driv i skidåkningen här. Men Hellner skapar lite luckor bakåt nu. Hellner är 8 sekunder efter och har 3 sekunder ner till nästa åkare. Det ser väldigt bra ut för Marcus Hellner. Halvarsson är sist i klungan. Ja, han gör det och tar något avtag där. Stakar för att hålla fart uppför.
Heller har också bra glid, tycker vi också sett, ja, när de har glidit ut för. Så har han bara en lucka så att de inte får vindsug på honom på toppen, så kan han ha ett kanonläge. Och Ivo Niskanen har legat och dinglat där ett tag. Sundby ger vad han har nu för att sen kunna vara lite trygg utför. Nu är de ganska nära Hellner där bakom också, de andra. Orkar inte driva på så som han gjorde mitt i backen. Vart lite hängande mitt i. Nu är de nog i kapp honom. Förbi honom till och med. Ja, och det har blivit mer också. Det är nu där kanske 13 sekunder ungefär till Sundby. Kalle tänder till lite på toppen av backen här. Har bra glid också. Kan nog få lite vindsug på norrmännen där framme. Sundby ser ut som en vinnare idag. Det gör han, men matchen om andra och tredje platsen, den är vidöppen. Där kommer Heikkinen, där kommer Hellner, där kommer Kläbo och där kommer, var det Kråg? Nej, det var Iversen. Iversen var det, ja. Iversen var det som är fyra och främste norrman bakom Sundby då. Första gången i vinter, men sannolikt inte för sista, kommer Martin Josrud Sundby i täten in mot ett upplopp. Där bakom är det Matti Heikkinen som är först upp i backen. Och nu har Kalle Halvarsson avancerat också i utförskörningen. Men Hellner är fortfarande främst av svenskarna, men utmanad av både Iversen och Kläbovell. Det är Sundby, det är Heikkinen, det är Kläbo i den ljusblåa västen, det är Iversen. Det blir svårt för någon svensk att nå pallen nu. De gör bra lopp, men det finns andra som verkar vara lite vassare in mot upploppet. Framförallt Martin Jonsrud Sundby, som anförde jakten upp för den långa backen på varje varv. Och sista gången skakade han av sig motståndet också. Martin Jonsrud Sundby går mot seger. Och vad händer där bakom? Där kommer Kläbo. Där kommer unge Kläbo och går in som tvåa. Matti Heikkinen blir trea. Och svenskarna blir femma och sexa med Halvarsson före henne. Ja, det är en comeback för Sundby den här säsongen, det måste man säga. Han imponerar väldigt mycket idag. Är den som gör jobbet i högsta grad bakom Kalle Halvarsson, som jag tror hade lite för lite fäste. Han har varit med och valt det där själv. Skulle haft kanske ett lager till så han hade mer tryck kunnat lita och kunnat gå på. För han gör ett bra lopp. Han öppnar kontrollerat, men får lägga för mycket kraft när det släpper. Orkar inte hålla emot. Återkommer ändå, liksom gör en comeback i det här loppet när han är avhängd. Som visar att det är ingen slump att han är så högt upp. Och Hellner gör ett jättebra klassiskt lopp. När Niskanen går i mål så är han 51 sekunder efter. En finländsk seger ser det ut att bli idag. Matti Heikkinen har av de som har gått i mål hittills snabbaste åktid. Ja, imponerande. Mycket imponerande. Så kommer ett helt koppel norrmän in här i placeringarna strax efter topp 10. Kryger, Dyrhaug, Röte, Holund. Ja, då har han tagit sig upp på pallen också i distans här då Johannes Hösflott Kläbo. Eller i, rättare sagt, i en tor har han gjort det. Han hamnar väl utanför pallen idag. Han har fjärde bästa åktid bland de som är inne nu. Hellner har sjunde tid.
Det är första gången, men det är inte sista. Det är en kille vi kommer att få lära känna på många olika sätt. Han har allt som behövs för att vara en stor skidåkare. Inte minst en väldigt stark spurt. Här kommer Theodor Pettersson som gör ett bra lopp idag. Han åker upp sig några placeringar. Martin in på 20:e plats. Theodor på 24:e. Snyggt jobbat. Martin Johansson kör upp sig från 26 till 20 alltså. Och Theodor Pettersson från 27 till 24. Theodor Pettersson som nu fått en jättefin start på den här säsongen. Han är ju sprintspecialist och att han hävdar sig så pass idag är ju ett styrkebevis. Ja, det är det. Och han visar att fredagens insats inte är någon slump. Han har tagit ett kliv in i den här säsongen. Han är mer uthållig. Det var långa åktider på sprinten i fredags när han klev upp på pallen. Han är definitivt tillbaks. Vi får se om det rent av blir världscuppoäng på dagens etapp för Theodor Pettersson. Vi får väl se. Han är 27 just nu. Fint lopp är det. Kom Emil. Som har tappat 11 placeringar då. 40:e åktid. 41:a. Oskar Svensson har kommit nu på upploppet. Orkar inte riktigt, låg bättre till 10 km men har tappat lite på sista. Det har varit en skaplig sprint gjorde Oskar. Annars har det varit en ganska tung helg för unge Oskar Svensson. Ja, han hade lite sjukdomsproblem in mot Bruksvallen och kanske inte riktigt i fas där han hade tänkt att han skulle vara när tävlingssäsongen började. Jaha, det blev inte den festföreställning som vi hade förhoppningar om att det skulle bli, Anders. Nej, det var det absolut inte. Men man ska komma ihåg att på den här banan gå ut ensam och ha massa hungriga vargar i ryggen, det är ingen lätt uppgift. Jag tyckte att han gjorde precis det han kunde. Möjligtvis valde han lite för lite festvalla inför den här dagen på den här tunga banan. Men han gör väl inte ett lika bra klassiskt lopp som han gjorde i Roka. Men Han var final i fredags. Han gjorde ett lopp där han var ner och grävde i källan efter krafter igår. Det kommer ett tredje lopp och när han får mycket motgång så orkar han inte riktigt stå emot. Men ändå, Kalle Halvarsson, wow, vilken säsongstart. Och man kan också, när man tittar på Hellners helg, bra kval i sprinten, fantastiskt lopp igår och definitivt ett okej klassiskt lopp av honom här idag också. Det är fortfarande åkare på väg in, men i toren blir alltså Kalle Halvarsson femma, Hellner sexa, Martin Johansson blir 20:e, Theodor Pettersson blir 24. De på poängplats i toren alltså. Tittar vi på tiderna idag så blir alltså Marcus Hellner 7:a, Kalle Halvarsson 21:a, Martin Johansson 22:a och ja, Theodor Pettersson ligger kvar på 27:e och verkar väl ta världscuppoäng då på distans här. Bra jobbat! Därmed så lämnar vi till studion. Sändningarna från världscupen i längdskidor sponsras av Benders, takpannor, mark och natursten. Flygbolaget Bra. Mathem.se. En matbutik på nätet. Smarta. Lån och försäkringar på nätet. Och Sektoralarm. Larm för hem och företag.